Okej. Startkit för nybörjare i paddel. Eller nybörjare, det kanske är för alla, vem vet. Det finns egentligen bara 2 ställen att stå. Fram eller bak. Där skarven går, bak och fram, har det visat sig vara en väldigt bra, lämplig position att stå på. Och fram är väl ungefär. Jag gillar att prata om den andra stolpen ute på gallret. Och att man tar något steg fram. Ungefär. Allt här emellan ska vi passa oss för. Det är så kallat ingenmansland i transition zone, vilket är en vetenskap helt för sig själv. Men ni kan spela paddel på hög nivå genom att bara hantera dessa 2 positioner. Så det vi har att förhålla oss till då när vi är igång i spelet på poängen, det är ju att oavsett var vi har varit någonstans. Låt säga att jag har varit här ute. Här, jag slår min boll. Jag ska tillbaka hit till min position för att ha kontroll på hörnan. Likaså om jag har varit här. Kan jag lobba och komma bakom motståndaren, ja men då kan jag ge mig in till min nätposition. Om inte lobben var tillräckligt bra, eller om jag väljer att spela ett lågt slag, tillbaka hit till min nätposition. Så de här 2 positionerna ska vara som en magnet som drar spelaren till sig efter varje slag så att vi blir rätt positionerade. Bara den här grejen med att vara antingen bak eller fram och inget där mitt emellan och röra sig parallellt alltid som par kan du klara dig riktigt högt upp på. Alltså du kan ta dig igenom B-klass i Sverige genom att tänka så. Om någon av oss lobbar så vi kommer förbi, eller om någon av oss bestämmer för att lobba och komma fram och försöka ta den bollen på volley, så förflyttar vi oss tillsammans fram hit för att inte öppna de här vinklarna emellan oss. Så kommer lobben, jag kommer bak, jag säger jag släpper ner, min partner följer med bak hit. Varför ska vi vara vid nät? Vad är det som gör att man som paddelspelare vill hålla till framme vid nät? Så här fungerar det. Slår jag på en boll i höjd med nätkanten eller lite över här bak, det blir en väldigt flack bollbana. Ju närmare nät jag kommer, ju brantare bollbana kan jag ha ner i backen. Men också ju närmare nät jag kommer så öppnas vinklarna upp mer och mer och mer och mer. Och om jag är riktigt tajt så har jag maximalt med vinkel. Både så här men också så. Plus att när vi är bak i banan, någon liten centimeter fel i precision, i riktning, så det gör ganska stort utslag när vi är, ju längre bollen färdas. Däremot då, om vi är närmare nät här, någon liten centimeter fel ger inte så stort utslag, så vi får mer felmarginal framme vid nät. Statistiskt sett så avgörs fler poäng med nät, men framförallt fler misstag görs när man är bak i banan än framme vid nät. Ett annat argument för att hålla till framme vid nät, det är om vi tittar först på vad vi har att spela med när vi är bak. Ett par som är framme vid nät, de täcker mer eller mindre hela banan. Det är svårt för mig att utnyttja sidled för att spela på en öppen yta. Så det egentligen enda jag har att leka med, det är djupled. En kortare boll eller en djupare boll. Medan om vi kommer fram, här framme, så har vi också djupled. Mitten är fri, någon spelare måste komma in och hörnorna öppnar upp sig. Eller vi kan till och med spela mot sidväggen när vi är framme vid nät, vilket vi inte alls har samma möjlighet till bak. Det är mycket svårare. Statistiskt sett på paddel på lägre nivå så 95% ungefär av alla poäng som avgörs är misstag från något av lagen. Så fokus när vi är bak i banan, spela med marginal. Mitt förslag är att söka mitten, mycket över mitten på nätet härifrån. Dels för att nätet är 4 cm lägre på midjan än ute vid stolparna. Men också för att vi ger varandra utrymme för att vara någon meter fel i riktningen. Och boll in, boll in, boll in. Låt våra motståndare få chansen att missa. Glöm tanken på att hitta vinnare eller passeringar. Utan här jobbar vi med vår kontinuitet, så lämnar vi det här med att söka vinnare eller lite mer avgörande slag till när vi är fram i banan. Så att stå för
Kontinuitet och mycket boll in och ge motståndarna chansen att missa en mycket bättre strategi här bakifrån. På låg nivå, på nybörjarnivå, så vill jag sätta en väldigt sträng regel. Det är att vi ger oss inte in i banan förrän vi har lyckats slå en lobb som går över motståndarna och studsar bakom dem. Då är vi relativt safe. Och sen framme vid nät, där har vi mer vinklar att spela på. Men vi kan också bara nöja oss med att ställa frågan till motståndarna. Klarar ni slå in 5 slag i rad? För det gör vi. Om vi står här och bollen går diagonalt så kommer vi kunna använda vårt högra ben som referens till om bollen går i bakvägg eller sidvägg. Det är en anledning. Står vi för långt fram här, då blir bakväggen oanvändbar för att vi måste jobba så långt bakom för att komma bakom bollen. Och om vi å andra sidan står längre bak än så här, så kommer studsen ut ifrån bakväggen vara så snabb så vi hinner inte med. Så vi behöver vara på det här lilla lagom avståndet. Så kan vi ha tumregeln att allt som studsar före servlinjen kan vi spela på före vägg. Allt som studsar efter servlinjen använder vi efter vägg. Det hjälper oss i vårt beslut. Det viktiga är att vi har kontroll på ytorna runt omkring oss och även framför. Men framförallt det största hotet mot vår nätposition från andra sidan, det är lobben som går över. För härifrån med 2 steg bak har jag kontroll på de lobbarna som utmanar oss. Lobbar motståndarna djupare än så, då kommer den studsa djupare, den kommer gå ut, vi kommer få en retur ifrån bakväggen och använda. Och här kan vi spela vår bachada eller lobba. Kommer vi över motståndarna kan vi ge oss in igen, annars stannar vi bak. Men ingen fara för poängens skull. Risken med att stå för nära nät, det är främst 2. Vi får mindre reaktionstid på de låga bollarna. För att den kommer ju då snabbare till oss eftersom avståndet är kortare till våra motståndare. Och våra motståndare har mycket mer yta bakom oss att lobba på. Hur ställer vi då upp när vi servar? Jo, det finns väl egentligen 2 olika sätt att tänka. Det ena kallas standarduppställning eller tennisuppställning. Och det är när man byter sida som par. Och så finns det australiensisk uppställning när jag alltid behåller min sida av banan så att jag spelar hela matchen ifrån den här sidan. För- och nackdelar med det. Om min position efter serv är framme vid den konen, men jag servar härifrån och har min partner som täcker sidan till vänster eller backhandsidan, så får jag väldigt långt fram till min position härifrån. Det kan vara argumentet för att vi alltid byter så att jag håller den sidan som jag servar ifrån. Då ändras min position efter serv från där till hit. Och jag har mycket kortare sträcka att springa efter serven eller ta mig fram till. Vilket också gör att motståndarna möter ett mer kompakt par eller har mindre yta att spela på. Jag skulle nog rekommendera att man håller sin sida, att man spelar standard eller tennis. Också av den anledningen att man lär sig spela på båda sidor av banan. Jag vill bara lämna ett enkelt tips just kring hur vi rör oss på paddelbanan. Små steg, många steg, och vi ska undvika så långt vi kan de här sidohoppen. Vi blir långsamma och vi blir ganska klumpiga när allting kommer omkring, för vi behöver justera för att komma rätt till bollen, och då är det de små stegen. Jag gillar att prata om att racket ska jaga bollen och sen jaga fötterna racket. Och ett fel jag ser väldigt ofta och som jag försöker rätta till hos spelare jag tränar, det är om vi säger att lobben kommer mot mig och jag ska spela min bandeja eller min overhead. Att jag härifrån håller fortfarande bröstet framåt. Har ögonkontakt med bollen så att vi inte släpper den och så dimper den ner någonstans. Men att jag twistar nedre delen av kroppen så att jag kan springa eller springa bakåt med de stegen istället för att hoppa bak. Här blir vi långsamma, mycket snabbare med den här rörelsen. Tråkiga tips kanske.
Det är inte så mycket smash och kick och de här grejerna, men ruggigt effektivt och grunden i paddel. Och det är just det som är lurigt. Det här grundläggande paddeln är inte så tillgänglig på YouTube och så, utan det är fantastiska, häftiga klipp med en massa flashiga bollar. Så vi får lite fel bild av vad som är grunderna i paddel genom att titta på dem. Efter 4 år har jag kommit på om man höjer en korg också, så nu har jag en i rätt höjd. Viktigt med ergonomi.